Mycket välkomna, det är måndagen den 26 juni och det här är Trading Direkt Healthcare. Huvudämnet idag är Camurus och deras fas 3-resultat som kom i förra veckan. I marknadsuppdateringen så kommer vi också att prata lite grann om Getinges vinstvarning som de kom med. Vi kommer också beröra domstolsutslaget i frågan med Humana och vi kommer att prata om Xbrains framgångar i USA, eller rättare sagt klartecken för granskning i USA. Jag delar som vanligt studion med Magnus Bernet, så jag säger hej och välkommen Magnus. Tackar, tackar. Ja, händelserika tider och du har som vanligt en aktuell gäst. Vem är det idag? Idag har vi Camurus vd med oss, Fredrik Tiberg. Vi ska helt enkelt prata om fas 3-resultaten som uppnådde både primära och sekundära mål. Mm. Då säger jag varsågod och kör din intervju. Tack för det. Hej Fredrik, välkommen till programmet. Hej Magnus, tack. Det är trevligt att vara här igen. Ja, jag tänkte att vi skulle börja och berätta lite kort för våra tittare. Jag tänker att de här resultaten för CAM 2029 berör den sällsynta sjukdomen akromegali. Vad är det för någonting? Ja, CAM 2029 som är vår nya produkt här, den utvecklas för tre sällsynta sjukdomstillstånd. Det första är akromegali, neuroendokrina tumör och polycystisk leversjukdom. Och akromegali är en sjukdom när man har fått en godartad tumör i hypofysen som överproducerar tillväxthormon. Och det leder också till en överproduktion av en annan substans som heter insulinlik tillväxtfaktor 1, IGF-1. Och tillsammans så här så kan det orsaka fysiska förändringar i form av förstorade händer, fötter, gradvisa förändringar utav ansiktsdrag, förstorad käk och så vidare. Men också onormal tillväxt av inre organ och benvävnad. Så det är en väldigt allvarlig sjukdom. Om man får i tidig ålder så får man också det som kallas för gigantism. Alltså man kan bli det som kallas för jättar. Men det är inte det vi är fokuserade på, utan det är då mer i vuxen ålder. Och den här sjukdomen leder också till en massa allvarliga symptom och ökad dödlighet om den inte är då kontrollerad med behandling. Och patienter med akromegali har också låg livskvalitet generellt i paritet med folk med hög grad fetma. Och i förra veckan så fick vi då se de övergripande resultaten i fas 3-studien med CAM 2029 vid behandling av akromegali. Kan du berätta vad det var ni kom fram till? Ja, vi fick mycket positiva resultat som visade på en hög grad av sjukdomskontroll och ökad behandlingstillfredsställelse och livskvalitet. De två senare är ovanligt att man kan visa i en sån här randomiserad kontrollerad studie. Men vi mötte både primära och sekundära utfallsmått, som du sa tidigare, där med hög statistisk signifikans. Och det är viktigt sen för vår vidare regulatoriska process. Sen gjorde vi då ett stort antal sensitivitets- och stödjande analyser, och de bekräftade alla samstämmigt huvudanalysen, som det är också en viktig observation. De här nyckelmåtten på IGF och GH-värden och även symptom var välkontrollerade över tid med CAM 2029. Och vi kunde, som jag sa innan, visa på förbättrad livskvalitet i form av det livskvalitetsmått som fanns i studien. Och en hög grad av behandlingstillfredsställelse bland patienterna som fick den här behandlingen. Och slutligen också en bra och vältolererad säkerhetsprofil. Och nu, vad blir nästa steg för att få ut CAM 2029 till marknaden? Ja, just nu så är vi i slutfasen utav ytterligare en fas 3-studie och en långtidsstudie som man tittar på långtidssäkerhet, men även ett stort antal andra utfallsmått. Så att den hoppas vi kunna rapportera här under Q3. Sen så ska vi ha ett samtal uppdatering med FDA under slutet av Q3. Och samtidigt så jobbar vi då med att förbereda för inskick och all den dokumentation som ska in till myndigheten förhoppningsvis innan årsskiftet. Mm. Och om man tittar på just akromegali, hur ser förekomsten av sjukdomen ut? Hur många globalt är drabbade? Ja, antalet, alltså prevalensen för akromegali är ungefär 6 per miljon. Så att i USA finns det i storleksordningen
24 000, 25 000 patienter i den storleksordningen, och av dem så är ungefär 12 000 under kontinuerlig behandling. Och vad jag förstått... Det är väl motsvarande siffra i Europa, kan man säga. Mm. Och vad jag förstått så är det här en livslång behandling, och då tänker jag först, när man går ut och börjar bearbeta marknaden, kommer man titta brett på alla, även de befintliga fall som finns, eller tittar man främst på de nydiagnostiserade patienterna? Ja, i det här fallet så är det ju absolut så att vårt mål är att bli en ny första handsbehandling eller första linjens behandling, så att vi ser brett på hela populationen och inte inriktat på nya patienter. Hur ser konkurrensen inom området ut? De produkter som finns idag som används som första linjens behandling, det är ju en produkt som heter Octreotide LAR eller Sandostatin LAR från Novartis. Och Ipsen, ett franskt bolag, har en produkt som heter Lanreotide Autogel eller Somatuline Autogel. Båda de produkterna kräver administration av sjukvårdspersonal. Så man måste alltså in, det här är personer som behandlas livslångt, och de måste då in till klinik för att få en dos normalt sett. I USA så är det del av labeln dessutom. Så att, och vår produkt utvecklas för enkel självadministration. Den andra problematiken med nuvarande behandling är att de har relativt modest behandlingssvar, och man har fortsatta symptom till exempel oftast i den populationen. Så det är en punkt som vi hoppas kunna få förbättringar i. Och du nämnde även andra indikationsområden där du bedriver studier, neuroendokrina tumörer och även en genetisk leversjukdom. Jag tog tillfället i akt och satte ihop en grafik utifrån de slides som ni använde på bolaget. Och jag tänkte höra, hur ser tidslinjerna ut för de här två andra indikationerna? Ja, den största indikationen, den som absolut störst kommersiell potential, det är ju GEP-NET eller gastroenteropankreatiska neuroendokrina tumörer. Där har vi en studie pågående. Vi har rekryterat en stor andel av de patienter som ska rekryteras. Och sen så tittar vi på det som heter progressionsfri överlevnad. Och vår bedömning är att vi borde kunna få resultat mot slutet av 2024. Och skulle kunna få ett godkännande då 2026, tanken i dagsläget. Och på PLD så har vi också en stor studie pågående. Och den är väl ungefär ett år senare i dagsläget i form av registreringsfas. Jag vill dubbelkolla med dig när vi har grafiken upp här. Du nämnde just att neuroendokrina tumörer är den största indikationen. Jag tänker med tidslinjen där. Varför kommer den efter akromegali? Ja, det är en större studie, så att det är en av förklaringarna. Mycket större studie. Det är den största studie som har gjorts i det här området hittills med den här typen av aktiv substans. Så att, det är en av orsakerna. Men det kommer, akromegali är en bra ingångsindikation. Vi tror att det är ett lätt sätt att komma in kommersiellt och sen utvidga verksamheten. Skulle du säga att sannolikheten ökar att ni kommer nå framgång inom de andra indikationsområdena nu när ni har visat att akromegali verkar fungera? Absolut. Det finns ju många överlapp här, så att det är en viktig del. Absolut. Och när det gäller till exempel tillverkning och alla andra frågor som myndigheten berör, så kommer det vara ett stort överlapp. Vi har även tagit fram en grafik också från era bilder när man tittar på marknaden och de två produkter du nämnde där. Hur stor är marknaden? Ja, i dagsläget så för de två produkterna så är det ungefär 30 miljarder svenska kronor i årsförsäljning. Den storleksordningen i dagsläget. Sen finns det ju fler produkter än somatolin och samstatin på marknaden, men det är ofta andra linjen. Så att marknaden totalt sett kan väl vara upp mot en 35 miljarder i dagsläget. Och vad jag har förstått så skulle ni då ha potential till toppförsäljning på över 2 miljarder dollar. Vad är det viktigaste för att kunna nå upp till dessa summor? Ja, primärt så är det ju naturligtvis vårt godkännande. Mm. Det är liksom alltid det som är det viktigaste. Men sen om man tittar på
för att komma upp i storleksordningen 2 miljarder dollar så behöver vi ju få in neuroendokrina tumörer som en extra indikation utöver akromegali. Och om vi då tittar lite framåtblickande, jag tänker på potentiella investerare och även befintliga ägare. Vad tycker du de ska titta lite närmare på när det gäller Camurus? Ja, vi har ju ett stort nyhetsflöde som kommer här under hösten och det omfattar ju dels den här andra fas 3-studien som vi pratade om tidigare. Ett antal andra kopplade till 2029, FDA-ansökan naturligtvis, så det är ju viktiga. Sen är det ju också fantastiskt att vi har fått det här godkännandet till slut för Brixadi för behandling av opioidberoende i USA. Och där är ju lanseringen som vi har sagt kommer senast i september, tidig september, en viktig del av vår fortsatta utveckling. Och vi brukar alltid ta upp en kursgraf, så jag tänkte så även idag. Och det vi ser i skärmen här nu då är kursutvecklingen för Camurus under den senaste 12-månadersperioden. Och vi kan se längst till höger här i bild, så när de här beskeden, övergripande resultat för CAM 2029 inom akromegali presenterades på marknaden, så stängde aktien upp 4% på tisdagen. Och som sagt, ni är kassaflödespositiva, ni har en välfylld kassa, 0,6 miljarder kronor vid utgången av första kvartalet. Hur tänker ni använda den? Ja, vi har ju sagt och annonserat att vi tittar ju både på organisk och oorganisk tillväxt och vi jobbar ju med att titta på marknaden och se vad som finns som skulle kunna vara kompletterande till våra nuvarande produkter. Så att affärsutveckling är ju en viktig komponent här. Men sen gäller det också att finansiera vår lansering i USA. Vi håller på att bygga upp en amerikansk kommersiell organisation samtidigt för CAM 2029. Tiden håller på att rinna ut för oss. Så jag får tacka för att du var med i programmet. Tack så mycket, Magnus. Det var trevligt som vanligt. Tack. Ja, tack så mycket, Magnus. Vad tycker du var det mest intressanta som Fredrik Tiberg sa här idag? Jag tycker det är väldigt intressant just med marknadspotentialen och hur man kan få den här marknaden att växa då när man kommer från noll och ska driva upp den här förändringen när man kommer uppåt här. Så dynamiken är också spännande när man har tre indikationsområden som står och hjälper varandra här. Och man är ju i början på en resa här nu då. Som man kommer eftersom, som Fredrik sa då, akromegali är det som ligger först i den här tidslinjen som man hade i grafiken. Och sen kommer det lite större området med neuroendokrina tumörer. Man kan titta på vad Pareto sa. Pareto tror ju på en icke-riskjusterad försäljning om 2,2 miljarder kronor 2030. Det då. Och vad jag noterade när jag tittade på den analysen, det var ju också de hade räknat konservativt och sa att 60% sannolikhet för något godkännande, det kommer de såklart behöva höja nu när man har sett de här resultaten. Man uppnådde ju både primära och sekundära mål. Just det. Tack så mycket. Då går vi vidare till marknadsuppdatering och vi börjar då med Getinges vinstvarning. Vad handlar den om? Ja, det kom ju, tänkte jag säga, en vinstvarning där från medicinteknikbolaget där de sa då att de har en negativ påverkan om cirka 0,4 miljarder kronor på EBITDA-resultatet. Och det gäller då det andra kvartalet 2023 som de ska rapportera. De har ju bland annat fått kasta en del produkter som de redan har tillverkat då, så en del ligger ju i det. Men sen kommer de även behöva få en ny förpackningslösning godkänd. Och det här är ju inte liksom någonting, ett bolag som inte har haft problem innan. Jo, de hade ju väldigt, gick ju väldigt bra att sälja respiratorer just under pandemin såklart. Men tittar man innan där så har de ju haft problem med FDA innan. Mer tråkiga besked från Getinge var det ju. Mm. Hur kommenterar analytikerna det här då? Ja, om man tittar bland analytikerna, det här berör ju då främst affärsområdet, ska vi säga acute care therapies och produktområdena cardiopulmonary och cardiac assist. Och det här kan ju driva på, och det är ju
från analytikerhåll så har man hört då att det kommer ju inte påverka både, eller även från bolaget och från analytiker, där man hört att nu påverkar det ju 0,4 miljarder kronor i andra kvartalet, men det kommer ju påverka även kommande kvartal under året nu, fast kanske inte lika stor utsträckning då som man får i andra kvartalet. Tittar man vad DNB säger så förväntar de sig ytterligare relaterade kostnader under kommande kvartal. De nämner också att det kan bli förhöjda kostnader in i 2024. De måste ju komma med en ny förpackningslösning och det ska ju godkännas av myndigheter. Men att hur stora nivåerna blir, ja, man kommer ju få titta lite längre fram, men de har en förhöjda kostnader och sen rapporteras en högre osäkerhet. På det temat så säger DNB att det är oroande att just med kommunikationen från bolaget gällande kvalitetsproblematik, och de påminner då att bolaget redan 2014 hade brister i hur de meddelade den finansiella påverkan. Så alltså, vi har hört det en gång innan med det här nu. Nu har vi de här problemen igen. Vi kan titta på Carnegie, ett annat analyshus då, som också påtalar just den här ökade osäkerheten som det ger för bolaget. Och de nämner det som ett tapp i förtroendekapitalet. Och det är klart, vi har redan varit igenom det här en gång med sådan här problematik. Och nu är det dags igen och kommer att hänga över getingen som en våt filt, skulle jag säga. Mm. Och de behöver liksom lösa sina kvalitetsproblem en gång för alla, menar Carnegie, innan de kan återfå investerarnas förtroende. Och ja, det är klart, en gång är ingen gång, två gånger en gång, som det brukade heta. Sen kan man ju titta då också på värderingen, för det tyckte jag var intressant i Carnegies analys. Där sa de faktiskt att de hade 20-25% rabatt för Getinge jämfört med internationella konkurrenter, och då tycker de kan lägga att den här rabatten är rättvis med tanke på just den höga osäkerheten du ser. Mm. Vi har fått en hel del sänkta rekommendationer då efter det här beskedet, och du har sammanställt dem här i en grafik. Ja, det är bland det jag har sett här, och flertalet av dem som vi har skrivit här. Och då kan du ju se här nu, om man tittar på första analyshusen längst till vänster i bild, där de som kommer ut med råden. Och sen har du råden med själva rekommendationen, vad de tycker man ska göra. Och där har du bland annat både DM Carnegie har sänkt till behåll från köp, vilket även Redburn, de använde termen neutral, men de låg på köp innan. Så vi har alltså tre analyshus som har justerat ned, men du kan även se på riktkurserna längst ut till höger att det är reella sänkningar som har blivit fallet här. Mm. Så är det. Och så ska vi ta och titta på lite kursgrafik och Och här vill jag vara tydlig och säga att det är inte de brukliga 12 månaderna på tidsaxeln, utan här börjar grafiken redan i slutet av mars 2017, då vd Mattias Perjos tillträdde och fram till idag. Ja, precis. Det finns en liten tanke bakom det här, att det här är med Mattias Perjos tid på Getinge, så man kan se hur kursen har gått under det här. Och då kan man se att över hela tiden så är vi upp ungefär 42%. Och speciellt då den stora pucken där som vi har, det är ju under pandemin som man kan se. Då gick det ju jättebra i försäljningen av respiratorer, och det var det som alla ville ha. Sen när man får se en tillbakagång, och nu sen på slutet, längst till höger i bild, ja, då fick vi se kursen gå tillbaka. Först med 16% på måndagen, följt av 9% på tisdagen. Då hade flera analytiker då, som vi såg här tidigare, hade sänkt och nedgraderat sin rekommendationer. Och tittar man på var nivån befinner sig nu för kursen, ja, vi har kommit tillbaka till nivåer innan pandemin. Och jag skulle nog vilja säga som så här, att Getinge har ju inte en historik av att byta ut sina vds på någon snabb takt. Och tittade på hur länge Johan Malmqvist, som var tidigare vd i Getinge, så han var ju en av de längre personerna som var på sin post innan han lämnade över stafettpinnen till Mattias Perjos. Men hade jag varit Mattias Perjos, så skulle jag nog se om min rygg lite grann och fortsätta den här negativa trenden, så
ja, då kan det bli svettigt för Mattias Perjus. Ägare i Getinge är ju Carl Bennett, det är ett Carl Bennett-bolag. Och som sagt, de har inte en sån historik av att göra snabba vd-byten. Tittar man då på var vi ligger så utifrån kursgrafen så ungefär 7% årlig tillväxt från att han började nu. Men du har en negativ kurstrend just nu då och den vill man absolut komma ut ur om man sitter i Mattias Perjus skor. Ja, och det är onekligen en ganska besvärlig hinderbana han har att löpa här närmsta tiden. Det skulle man kunna säga. Vi går vidare i vårt flöde här och till omsorgsbolaget Humana. Förvaltningsrätten kom med dom i förra veckan. Vad sa den? Ja, de har ju också ett bolag som har varit i ett besvärligt läge efter att IVO, Inspektionen för vård och omsorg, återkallade deras tillstånd här nu då. Nu har vi ju då fått dom i förra veckan från förvaltningsrätten och de gick då på bolagets Humanas linje och menar att den återkallade tillstånden att bedriva personlig assistans inte alls skulle ha återkallats utan de menar att de ska ha fortsatt rätt och bedriva personlig assistans. Aktien var upp 48% under den dagen. Först fick vi se ett handelsstopp av aktien innan dom meddelades. Och sen när aktien drog igång igen, ja då var vi kraftigt uppåt. Det är värt att påpeka, domen kan ju komma och överklagas. Hör man som vad bolagets sida säger så tror de att IVO, då som är motpart, säkert kommer att överklaga den. Det här nästa instans blir ju då kammarrätten och ja, då måste man ju ta ett beslut om de vill välja och granska den här domen som kommer i förvaltningsrätten. Så det är ju steg nummer ett i så fall. Och innan vi eventuellt kan få se en omgång två. Just det, fortsättning följer. Ja. Avslutningsvis då så har vi Xbrain som har fått klartecken för granskning av ansökan till marknadsgodkännande i USA. Kan du berätta lite mer om det här? Ja, det är ju ett viktigt besked för när man lämnar in sin dossier som man har med en massa olika dokument inför ett godkännande beslut så måste du samla ihop alla papperen och det är ju precis vad man på Xbrain har gjort här nu. Och myndigheten svarar ju här nu då med det här klartecknet för granskning och det betyder ju helt enkelt att myndigheten tycker att vi har all information och allting som vi behöver ha för att kunna ta ett beslut, alltså beslutsunderlaget som finns i den här dossiern, det är bra. Sen säger inte det liksom hur utfallet kommer att bli, men man vet i alla fall att man har lämnat in den information som myndigheten vill ha för att kunna ta ett beslut, så det är en bra start. Och sen har man ju då motsvarande då, man talar ju om sådana här måldatum för när man kan få besked. Vi brukar ju prata om vanliga läkemedel, då har vi de här som vi kallar PDUFA-datum. Nu har vi en biosimilar, då kallas det BESUFA-datum. Och det här datumet, det är satt till den 21 april 2024. Så senast den dagen, då kommer vi ha ett besked om vad myndigheten tycker om det här. Så det är mycket spännande information. Ja. Och tittar vi på vad aktien var då på onsdagen när de meddelade det här. Då var aktien för Xbrain upp 2%. Tack så mycket för idag Magnus. Tack själv. Och tack till alla er som har tittat. Ge oss gärna en tumme upp. Och se oss igen på måndag klockan 12.